Jo. Det är förna. Har vi två stycken? Ja. Yes. Noll fel. Och Amanda har alltså noll fel i tävlingen och är med i den omhoppning som kommer att ske efter att alla har ridit färdigt här. Mikaela Simdahl först av, ja det är bara två kvar. Mikaela Simdahl från Roslagens Rida Körklubb på Joel Samantha och nummer 20 Sofia Bergenbrand håller sig beredd. Mikaela hade också hon noll fel i första rundan. Varsågod och rid, Mikaela. Och även Mikaela Sindahl ville vara med i omhoppningen, därför så är det någon felfritt.